och Alba har namstaden den 21 juni 2017 Nyhetsmon hälsa varmt välkomna. Ja, och god morgon till er som precis har vaknat. Hune om en stund ska det handla om Brexit. För så hölls ett ministermöte i Luxemburg där Englands försök att lämna Europeiska unionen för första gången hanterades konkret. Sveriges EU-handelsminister Ann Linde, hon var med och strax ska hon ge sin syn på de här samtalen. Patrik Sjöberg har namngivit en misstänkt pedofil på sociala medier. och fått kritik för det. Vad är förtal och vad är moral? Debatt här med Thomas Bodström. Idag mm. Idag väcks också åtal mot Sverigedemokraternas politiker Kent Ekrot för att ha misshandlat en person utanför en nattklubb. Men vem är egentligen politikern Kent och hur tog han sig till toppen inom Sverigedemokraterna? kommer hit och berättar. Denna rättegång, dubbelmordet i Mantorp och kartläggningen av Hedershol. Där har ni krimkvatten med hansar som också ger sina bästa tips om hur man ska klara sig från tjuven under sommaren. Sista före sommaruppehållet. Just. Det. Får ni inte missa.